Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Om ni hänger här så har ni inte missat att Kick släpper inte bara en utan två kalendrar i år. Och den med smink är redan uppe, för de har släppt en smink och en hudvård. Och jag är löjligt taggad, och när jag säger att den här är tung, it is heavy. Och jag är väldigt taggad. Reklamlänkar för de här kommer att lämnas under videon så fort de lanseras. Jag kommer också att dela dem på community-tabben. Om du prenumererar så kommer du få en notis, och jag kommer dela den på min Instagram story. Så glöm inte bort att stötta mig om du ändå ska köpa kalendrar, för att jag planerar att köpa och öppna 100 adventskalendrar i år. Och du har chansen att vinna den här och den med smink och massa andra kalendrar på diverse videor här på min kanal. Den här har jag fått gratis ifrån Kix för att kunna öppna den innan den lanseras. Men den som jag tävlar ut till er kommer jag köpa för mina egna pengar och skickas ut den 20 november när tävlingarna är avslutade. Så, nu kommer jag öppna Kix hudvårdskalender för er, och den är pretty. Alltså Kix har haft dåliga kalendrar, är att inte att överdriva. Förra året var bra, jättefin tanke, det var bara inte jättefint executed tycker jag. I år däremot, wow. Precis som jag sa i sminkvideon så har den här en potential att bli en av de bästa kalendrarna i år. Speciellt eftersom jag tror att det är många människor som antingen gillar hudvård eller smink, inte alltid vill ha mixat. Så jag tror att det är helt rätt. Och jag förväntar mig mycket av Kix egna märken, eller koncernen som äger Kix äger också en hel rad märken. Jag förväntar mig mycket från dem, Budgie och sånt. Och jag förväntar mig också lite andra märken ifrån andra företag som Kix har. Men låt oss nu hoppa in i Kix fantastiska hudvårdskalender. Lucka nummer ett. Måtte denna kalender vara bra, så jag är så taggad. I lucka nummer ett så börjar vi med, ooh, so fancy. Vi börjar också med en fullstorlek direkt. Oj, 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 behöver du vara så himla arg i kalendern? Aj, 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 klockan är sent. Det här är Clarins, eller Clarins, whatever, deras Beauty Flash Balm. Och det här är ju en supermultiprodukt som vi ser i många kalendrar. Det här är en riktigt bra storlek, det är 30 ml, det är en fullstorlek. Man kan använda den innan smink, under smink, i smink, på nagelband för att använda som primer. Alltså det här går att använda på tusentals sätt, och det är en riktig kultprodukt, och den är riktigt bra. Så, supertrevlig produkt ifrån Clarins i första lilla luckan. I lucka nummer två så är det någonting ifrån Beauty Act. Åh, jag älskar den här. Det här är en jättebra produkt ifrån Beauty Act. Det här är Beauty Acts Hydra Acne Hydractive Night Lab Mask. Och det är en återfuktande mask. Jag hade den här faktiskt på mig igår i inspelande stund. Så himla bra, så himla trevlig mask verkligen. Sitter fint på huden, man märker verkligen på morgonen efter att man har återfuktat ordentligt. Och jag brukar ha den över natterna, och den är super super trevlig verkligen. Så, I love it, it's really nice. Två av två är fullstorlekar, I love it. I lucka nummer tre, oh, it is not. Nej. I'm so happy. I'm so happy for me, and I'm so happy for you. Det här är en fullstorlek MAC Cosmetics Fix Plus. Oh lord, oh lord. Det här är ju en riktig kultprodukt. Jag älskar att det är full size, det gör mig så glad. Det är en fuktspray, de säger också att den sätter i sminket och så. Det köper jag, det är glycerin och andra saker som är lite som ett lim. Men det här är verkligen en ultimat fuktspray som får pudret sätter att smälta ihop. Också jättetrevlig kombination typ med hyaluronic acid och sånt som behöver lite fukt. Älskar att den kommer i fullstorlek, det förväntar jag mig inte. Den här är så bra. Så, så bra. I'm very excited about that. I lucka nummer fyra så är det också något stort. Ooh, jag vill ta ut kartongerna och vända på dem för att det ska bli lättare för mig att se vart jag har tagit dem. Men det här är alltså Sunday Sublime Warm Almonds och Delicate Blossom Body Serum ifrån Monsoon. Och Monsoon är också ett av koncernen som äger Kix, deras märken då, som Beauty Act, Flair, Budgie etc. Och jag tror inte att jag har testat den här body serumet. Jag har testat en hel del ifrån Monsoon som är supertrevligt verkligen. Och det här är då en den är ganska, jag har känt på den här tidigare, för jag har ju varit på lite pressgrejer och sånt med Monsoon tidigare. Den är ganska oljig för den har squalane i sig, och det står också att den har squalane här i. Jättekul, Monsoon är också gjort i Sverige.
Which I love. De här är, oh, alltså 4 av 4 luckor är full size. Bara här liksom, det här kan inte bli en dålig kalender. I just can't believe it, sir. Var det 5? 4 sa jag. 15. Här är 5. Kom igen. I lucka nummer 5. Åh! En sån hade jag fått i en annan kalender det här året. Undrar om det här kommer vara en sån här produkt som vi får i alla kalendrar. I don't mind because this is one of my favorites. Ett av mina mest använda serum genom tiderna är Estee Lauder's Advanced Night Repair. Vi har fått en 7 ml sådan. Jättedrygt. Älskar verkligen. Den här är superbra. Alltså verkligen superbra. Vill man ha fukt och sådär så kommer man att älska lilla babyserumet ifrån Estee Lauder. Lucka nummer 6. Åh, skin treat. Oh yeah, I'm excited. Skin treat är också ett av den här koncernens egna företag. Det här är det här är exfoliating AHA, BHA och PHA. That's a lot of A. Foot cream. Och om ni såg mina fötter nu så skulle ni tänka, damn, hur fick hon en fästman, skulle ni säga då. Och då svarar jag er, för 8 år sedan, då hade jag finare fötter. I will try this. Den här kommer jag omedelbart att spara till mig själv. Very excited. Så feel free och mobba mina fötter. Lucka nummer 7 är också tung. Älskade hudvården är tung. Vi har fått Beauty Axe Vitamin C. Kom igen. Beauty Axe Vitamin C Brightening Toner. Och det här är helt enkelt ett ansiktsvatten som har massa gott i sig, oj, som ska ge lyster och ja, I love it, illuminating lyster. I'm very excited. Alltså, vi har alltså öppnat, var det här lucka 7? 6 av dem är full size. Om jag inte öppnar flera luckor nu så tycker jag fortfarande att ni borde gå och köpa den. Alltså jag vill inte ge bort någon av de här luckorna. Jag tänker ha kvar allihopa, det kan jag inte. Man kan inte behålla så många ifrån så här kalendrarna, men I just can't. Den här är bra, den här är löjligt bra. Oj. Vi får se om det håller i sig. I lucka nummer 8. Oh, did not see that one coming. Alltså det är väl inte så chockerande egentligen, men ifrån det svenska märket MAS så har vi fått deras cleansing facial wash. Och den här är 50 ml. Skulle kunna vara en full size. Jag tror inte att det är en full size. När jag tänker hur MAS hylla ser ut på typ Kicks och läsa så. Så är det möjligt att den inte är det. Eller jag tror inte att den är det. Men bra storlek. Cleansing facial wash. Do you smell anything? Du är plomberad men det känns inte som att den luktar något. Oh, wow! Det är så bra mix av produkter. Vi har liksom inte fått samma någonting. Mycket nice. Liksom inte två. More from Skin Treat. Vi har fått ett fullstorlek på deras Brightening Vitamin C elixir. Alltså, jag är så ivrig. Jag kan inte stoppa tillbaka de här. I'm so sorry. Det här är alltså deras Brightening Vitamin C serum. De här, Vitamin C, punkt vitamin C. Och alltså det är bara fullstorlekar den här jävla kalendern. Vad händer? Superkul. Det är Squalane Kakaduplommon i Pink Pomelo Lemon Water Brightening Energizing Evens Skin Tone. We need some of that. Det var 9 eller? I lucka nummer 10. Åh! Lilla bubbisen! Och jag älskar dig! I love you, boo! Det här är Brazilian Bum Bum Cream. Den är inte full size för den är enormous. Det här är från Sol de Janeiro. Och den här luktar, ja, så gott! Men jag älskar den röda. Den nya doften för 2021. Den är permanent. Det är min nya favoritdoft, men jag älskar den här. Och den är så bra. Så bra. Superåterfuktande. Superlätt att applicera. Luktar gott mycket. Så du måste gilla doft på kroppen. Helt fantastisk. I love it. Så kul. Och någon gång har vi varit tvungna att sluta få fullstorlekarna, tänker jag. Annars vet inte jag hur Kicks ska tjäna några pengar på denna. Oh ja! Det här är typ en av mina favoritprodukter ifrån hela Beauty Act. Det är deras Ultra Plumping Eye Masks. Och ett full size paket innehåller 6 stycken om jag inte missminner mig. Och det här är 3 stycken, så 3 uppsättningar. Alltså 3 par med plumpande och återfuktande ansiktsmasker under ögonen. Alltså ögonmasker. De här är skitbra. Jag älskar också, jag vet att det inte alltid är så smidigt. Men jag älskar att de är enpaketerade. För att jag är inte jättebig fan av dem i burk. För att jag tycker att det är svårt att ta upp dem och
jag kan inte ta den med mig, jag är rädd att den läcker och sånt. Den här, det här är så bra, man kan bara poppa i en eller två i väskan. I'm gonna keep that. Just saying. Gud, jag är så taggad. Jag måste bara chilla en stund. Kommer inte kunna sova efter det här, klockan är asent. I lucka nummer 12 så har vi fått ifrån Peter Thomas Roth. Så har vi fått deras pumpkin enzymmask. Ja, den här är jätteeffektiv. Jag har för känslig hud för den här. Min hud ballar ur om jag använder den. Men det är en riktigt bra enzympil som verkligen exfolierar huden. Super nice. Inte en personlig favorit, men jättepopulär. Allt kan inte funka heller. Glöm inte bort att hudvård är extremt extremt speciellt liksom. Oh, en till, och vet du vad? Den här pratade jag om i mina empties sist, att min är slut. Det här är från Budgie. Jag väntade just på när fan Budgie skulle komma. Det här är deras Smooch Lip Treatment. Det här är alltså typ som en, det är inte riktigt ett läppbalsam, fast det är väl det är. Utan det är en läppmask till natten typ. Och den är så bra, alltså så bra. Och jag måste säga det, det här har vi pratat om typ så här i förbifarten, men jag tycker att det är värt att säga att Budgie har fått lite så här onödigt mycket skit tycker jag. Budgie är gjort i Korea, framtaget utav, tillsammans med de som jobbar med det givetvis här i Sverige, av koreanska K-beauty lovers. Ingredienserna är sjuka till ett vansinnigt bra pris. Så det här är så bra K-beauty, så har ni inte testat Budgie så borde ni göra det. Den blåa hyaluronic-masken är fenomenal, det är så mycket som är bra. Och den här är en av de bästa, och den här är så billig. So you should try that, because it's really good. Ja, nu kommer du antagligen... Åh, oh, varför ska jag slänga saker på marken? Jag är för trött för det här! Åh! Oh. Men alltså, du kommer ju köpa den här kalendern, det, jag känner ju det. Energin mellan oss två är ju att du kommer köpa den här. Så du behöver ju inte köpa den separat. Ska sluta köta. 17, nej 14. I 14 så har vi Nux. Lite otippat, det hade jag nog inte gissat. I Nux-luckan så har vi deras Melting Honey Body Oil Balm. Jag tror att det är en kroppskräm. Åh, jag gillar verkligen hur Nux-produkter luktar alltså. Det här är alltså ett balm till kroppen. Body Oil Balm. Like that. 15, det är den här stora. 15, oj. Nej, är det ögonkrämen så blir jag jätteglad. Då kommer ni också bli jätteglada. Är det det? Ja, yes, yes, yes. Det här är Origins, deras Ginseng Refreshing Eye Cream. Det här är en av de mest avpuffande och uppljusande ögonkrämerna som jag någonsin har testat. Den här i kombination med den där masken från Beauty Act. Dina underögon kommer att skina alltså. Den här är så bra och det är en full size. Jag har en sån här igång i mitt badrum just nu. Och jag använder den väldigt ofta under makeup. Älskar, älskar, älskar. Och som sagt, jag älskar att vi får en full storlek. Om ni inte, jag får inte upp den här. Ja, skitsamma, det är en full storlek i alla fall. Jag är för upphetsad. Där, jag är inte ut här med. Lucka nummer 15, ja det gör mig så glad. Alltså det här är en så bra kalender. Den här är överdrivet bäst hittills. Jag tar tillbaka allt. Åh. Det här gör mig glad, men jag ska berätta en ledsen historia. Ifrån Skin Treat så har vi fått deras deodorant. De hade en sån här svart tidigare. Det är, nu har jag hittat en ny favorit deodorant, men det har gått typ 12 deodoranter däremellan. Och jag bara, gillar inte, gillar inte, gillar inte, gillar inte. Den här svarta älskade jag. Så den här ska jag behålla och testa, för den här har jag inte testat. Och jag vet inte varför de tog bort den, but it's gone. Så om någon råkar ha oöppnade sån här svarta, send them my way, because they are great. Luktar ingenting, svettas ingenting, really good. Oh, it cosmetics, I love you. Alltså det här, den här kalendern, jag kan inte sluta, jag kan inte, jag är ledsen, jag försöker ändå chilla, men jag vet, jag kan inte. Det här är Confidence in a Cream. För 5 minuter sedan när jag plockade bort från bordet så plockade jag bort min sån här ifrån bordet här framför. För att jag hade inte plats för att lägga alla grejerna. Det här är en av mina absoluta favoritkrämer. Den här är inte full size, ungefär halvstorlek. En av mina favorit, nej det är halvstorlek. En av mina favoritkrämer under makeup. Den är fet men absolut inte oljig. Jag kan inte beskriva varför det är den här. Men jag tror att det är ceramiderna i den som gör den liksom... fet och gojsig utan att vara oljig. Perfekt under alla typer av makeup. Älskar, älskar. Den luktar ganska starkt utav citrus. Så du måste tåla det. Försvinner omedelbart, men man måste tåla citrusdoften initialt. Åh, More Beauty Act. Åh, oh, någonting som jag inte har testat. Som jag också har stått och tittat på.
Det här är Beauty X 5% AHA Dual Peel. Det här är alltså en exfoliering som alltså den har både kemisk, ja vad heter det? Fysikaliska, alltså själva struktur i den, och syror som tar bort döda hudceller och så, orenheter etc. Svin nice. Det är AHA och det är min typ av favorit exfoliering för min hud, så är det nog AHA tror jag. Which I love. Jättekul och full size. Alltså det är så bra mix på den här kalendern. Jag dör. Jag dör. Jag smäller av. Här har vi någonting. Jaha. Lillebubben. Hur mår du? Hur mår du bland de här kompisarna? Här har vi fått ifrån Elizabeth Arden deras Hyaluronic Acid ceramidkapslar. Det är såna här små kapslar då, så en dos är liksom en sån här. Säkert supertrevliga, men jag kommer nog inte att använda dem. Nice dock, med ett återfuktande serum bland alla de här produkterna. 20, vi har fortfarande 4 luckor kvar. I 20 så har vi, oh, jag väntade på handkrämen. Jag trodde det skulle komma en liten handkräm faktiskt. Det här är Nighttime Wonder ifrån Monsoon. Och det är deras Overnight Hand Treatment. Och jag vet inte om jag har haft den just den här innan. Nej, jag går inte att dofta så mycket, plus att jag är lite täppt i näsan för att mina allergier är igång igen. Men Overnight Hand Treatment, really nice size, 75 ml. Den här ska jag ställa vid, eller har jag en igång? Kanske, jag är sugen på att spara den, helt klart. Så nice. 21. What are you, my friend? Oh, we got a scent. Det här är en doft. Och det är Two Wood D-squared 2. Oj, det är toilett. Åh, oh, so fancy. Can I smell you? Oh, you smell horrible. I will put you back. Man kan inte älska allt. Blablabla. 22, jag tänker inte försöka förklara doften, det har jag gett upp. Nej, det här är också en utav jävlar vad de är generösa i den här alltså. Alltså du måste köpa den här kalendern. Gillar du hudvård så måste du det. Det här är alltså Hydra Repair Melting Cream, alltså en dagkräm som är skithärlig också. Den har också den här samma, det är från Beauty Act då. Samma som jag pratade om innan, att den är liksom fet, men den är inte oljig på något vis. Jag har en sån här gång, så jag behöver inte spara just den här, men den här är så himla bra. Alltså den här är vansinnigt bra och jag kan inte förstå att vi har fått den i full size igen. Det är helt vansinnigt, den här skulle ha varit i sista luckan. I love it, nu är det 2 luckor kvar, jag vet inte. Jag behöver ingen mer, jag tackar nej här. Där har vi fått någonting ifrån Lancome, okej. Okay. Ska Estée Lauder vara med så är det klart att Lancome ska med. Det här är Lancomes Advanced Genifique. Och det är väl deras bästsäljande serum antar jag. Jag har 1000 sådana här små tester hemma, jag skulle kunna använda det for life. Den är nice men inte min personliga favorit. Och sen är det den sista luckan. Som jag är väldigt taggad på. Ooh. Did not see that one coming. Jag hade hellre haft dagkrämen på sista luckan, men den är ju här. Det här är Glam Glows Super Mud. Och det här är en ganska stor storlek. 30 gram, alltså det här är ingen bebis liksom. Den här går ganska långt, det här är deras bästsäljande djuprengörande ansiktsmask. Min hud absolut hatar Glam Glows masker, I'm so sorry. Men det handlar återigen om att jag har inte direkt några orenheter förutom runt hakan, typ som nu har jag lite så här småfinna för att jag har mens och så. Men jag har inte direkt några orenheter och jag har inga problem med smutsiga porer och så mer än precis på näsan och det räcker bara med att jag exfolierar som jag brukar. Så är det bra. Men den är väldigt, väldigt populär. Men oh my. Oh my. Alltså jag är så, alltså bara fix plussen. Alla dessa fullsizer. Alltså vi snackar, jag kan inte ens, det här är fullstorlekar liksom. Alltså, det här är fullstorlekar, det är ännu fler. Och jag är så jävla taggad, jag tycker att det här är en helt vansinnigt bra kalender. Mycket olika steg, lite till kroppen, lite så här. Fixplatsen är typ lite mer sminkig, det är en deo, det är olika grejer, det är liksom. Det här är bara en så bra mixkalender, alltså jag är i chock. Så gillar ni hudvård och ni har tittat på typ Beauty Act etc, alltså köp den här kalendern. Använd min reklamlänk om du gör så, please. Jag kommer lämna den både som sagt på min Instagram story. Det finns också en höjdpunkt på min Instagram som heter kalendrar. Och så fort den finns så kommer jag också då att länka dem här under videon. Vansinnigt bra kalender.
If you don't wanna buy this, you are a little bit stupid. Berätta för mig, nej jag bara skojar. Berätta för mig här nere om du tycker att den här är bra, berätta varför du tycker att den är bra. Och glöm inte bort att tävla. Jag vet att du vill vinna den här kalendern. Ha det så jättebra nu, så ses vi igen i min nästa video. Hejdå!